外卖。Först, du har markerat två extra på blå. På blå? På röd, ja. Mm. Du har gett två poäng extra ja. Till röd. Ja. Men de är redan inlagda, jag vet inte hur det stod innan. Jag tyckte det. Jag har inte lagt till dem. Du har inte lagt till dem, men lägg till dem då. För då är det påbyggning. En poäng extra. Rött. En poäng extra för vad? Bara sa han så. Du måste fråga på vad? Ja, men han sa det var extra poäng på kommitten rött. Så ja. Men det är kanske de. Det är de. Det är de. Ja, ja. Ja, men det är bara lämna tillbaka bara. Det är de. Är redo? Yes. Yes. Så 7-7. Nu är jag helt ännu spår här. Alla fall. Jag har ingen hand. Jag vet att han ska skriva här just nu. 1-1. 7-1 står det. Sätt dig lite längre ut. Det är okej. Jag har aldrig fattat varför de gör så. Så att man, det bara, även om det är tre så är det bara en som kan se skärmen. Jag fattar inte varför de gör så. Det är mycket bättre att ha en här och två där.